Skop:, Zlatans privata Insta. Ja, nu åker vi, måste jag lov att säga. Ja, men det här är kul tycker jag. Bland alla kända spelare som följer varann och kommenterar på varandras konton så dyker ett okänt namn upp. Han heter Leif Kiel. Men man kan via gemensamma vänner, om man tittar in där, notera att Leif Kiel följer då, det kan man se, följer 22 personer. Leif Kiel följer Manchester United, AFZ, Zlatans klädmärke, ja. Och Vitamin Well, Zlatan är ansiktet utåt. Ett litet, litet axplock av instabilder. Ja. Det är Alexander Östlund lägger ut en bild. White Christmas, Leif Kiel skriver då. Fattigaste julgranen jag sett, ser ut som tre bajsemojis. Här har vi ett annat exempel. Alexander Östlund gör då djävulstecknet här på en bild. 491 like-markeringar. Leif Kiel bjuder då på en gris som fiser och inte mindre än sex bajsemojis. Ja, han utökar. Det Alexander Östlund och kompisen som är lik Måns Möller gör är att de dricker Vitamin Well. Och då skriver Leif Kiel, sjukt bra dricka det där. Det är inget snack. Och med detta sagt så är alltså Leif Kiel Zlatan Ibrahimovic. Inget tvivel om det!